Du anar bara inte vad jag har sett fram emot ikväll. Har inte du det? Jo, det ska bli så spännande. Jag älskar Dixieland. Jag visst är det kul i Dixieland. Ja. Ja, ja då. Eller hur? Men när kommer din mamma och pappa? Du. Försök och gör ett gott intryck. Jag har en mycket fin present till din far. Har du? Ja. Ja, för annars får jag inte träffa dig mer och då dör jag. Ingen fara. Med den där presenten